Lars, det var en otäck smäll du fick i matchen mot Öster. Vad var det som hände? Nej, jag fick sträckt knä mitt lite, så jag har fått en liten smäll. Det kändes bättre efter kampen, men 2-3 dagar efter på så kände jag nog att det är en rejäl smäll. Så vad är status nu? Status är att jag ska pröva att bli klar till träningslägern som vi ska till. Så det blir inte längre ett par veckors frånvaro i alla fall? Nej, det blir inte det. Så vi får satsa på att det går rätt. Fram till dess, vad tyckte du om matchen du spelade? Jag syns speciellt första gången var bra. Vi framme är helt nya med varandra, så det tar lite tid att bli känt med bevegelsen och relationen och sånt, men jag kände vi kom gott fra det i första gången och den var väldigt positiv från vår sida. Och din position, du spelade till höger på kanten, känner du dig hemma där? Ja, jag känner mig hemma på alla de tre offensiva rollerna egentligen, så jag kan spela på dem och så. Ja, det så känns grejt ut. Nu har du varit här några veckor i Hammarby och i Stockholm. Hur trivs du? Jag trivs jättebra. Jag begynte att bli känt med byn lite och ja, känns väldigt bra. Och intrycket av spelartruppen på träningar och i match nu, vad säger du om nivån? Nivået synes jeg er veldig, jeg synes det er bra. Som jeg sa tidligere, så tar det litt tid å bli kjent med hverandre i kamp og sånt, men det kommer jo flere kamper vi får sammen, så jeg synes nivået og spillergruppa er veldig positivt. Så for å kjenne på ett svensk lag som motståndare, det er svårt å dra noen store slutsatser av det, men ja, hva tykte du om Øster? Öster var bra lag det. Speciellt första gången så var det bra tempo i det de gjorde, det vi gjorde. Så de spelar ju samma division som oss och kommer helt säkert att vara där uppe samman med oss, vill jag anta. Men som sagt, nu är det rehab som gäller. Är det roligt? Det är väldigt tråkigt. Kedlig. Hade haft 50 minuter på cykeln idag och det är inte det morsomste när du ser att gutta är ute på här och tränar fotboll. Men sån är det. Men lagom till solen och värmen då är det med igen. Ja, vi får satsa på det.